Hej mina vänner, Emil Hitom Christensen här. Och idag, ni som har följt med mycket i streamen vet ju om att vi brukar ju slå på värre än ganska hårt i case battles och vinna över honom konstant. Det är ju ganska lätt. Men vi har ju två personer till som vi jobbar med i vår underbara community. Vi har ju Twizy och Wishbrollan som vi kallar honom. Och vi har Lil L, det vill säga Linus, Lars Linus. Och frågan är, hur bra är de på case battle i min fråga? Varmt välkomna grabbar! Tackar, tackar, tackar! Härligt! Ska bli riktigt kul att se om ni är lika dåliga som värren eller om ni är riktigt bra på det här. Vi har ju Major Elk också som, han är ju fruktansvärt bra. Ja, där har vi, han har ju pracket case battle. Det har vi. Han är väl nästan obesegrad? Ja, jag tror nästan det, jag tror faktiskt det. Så det är kul att se vad ni går för. Jag tänker att vi ska ta och börja. För ni er som inte är införstådda eller vana med att se Keydrop, så är det en case-öppningssida. Där finns en rad olika, du kan öppna, vad heter det, lådor för coins då, eller för pengar. Du kan köra case battle där du tävlar mot andra. Du får gratis guld som du kan öppna lådor med och daily case och massa gratis grejer som går att få helt enkelt. Självklart kommer du åt de roligare sakerna om man har lagt in pengar. Så det finns en massa olika giveaways här inne med olika knivar och en jäkla massa skins. Och jag tänker som så här, Twizy, du som ändå är ganska ny på den här sidan, både jag och Linus har ju spelat ganska mycket på det. Skulle du vilja välja ut det på lådor, ska jag ta och kasta ihop en case battle som den första case battle vi kör här och så tar vi gasar. Ja, men absolut, absolut. Denna video sponsras av Keydrop som har sponsrat med alla pengarna som vi använder i den här videon. De som jag använder, de som Linus använder, de som Twizy använder. Så tusen tack för det Keydrop som gör den här videon möjlig. Och tänk på det också när ni är där hemma. Spel ansvarsfullt, bara med pengar som ni har råd att förlora. Huset vinner alltid längden. När jag kollar här va, så ser jag att de har ju släppt några nya lådor. Det stämmer. Så jag tänker att ett dinosaurietema på första kanske. Ja. Då har vi Megalo. Megalo. Giant. Giant. Rex. Ja. Yeah. Diplo. Ja. Yeah. Och Oviraptor. Nu kör vi en av varje då helt enkelt. Ja, men det låter bra. Banger. Ja, det är riktigt banger. Hoppas hela chatten är med. Tre spelare. Privat sätter vi den här så ingen kommer in och stör i vår lilla grej. Och här hittar ni koden, gubbar. Nu åker vi. Och så fort tre spelare kommer in, jag tänker, så kör man. Nu är ni. Nu är ni. Easy win. Easy game is live. Ja, stabil ledning. Jag får en kniv nu. Ja, eller. Bra start för mig igen. Det här är min. Han får en digel. Jag fick en 40 dollar digel. Kolla! Åh! Oh! Va? $1000! Jävlar! Jag har inte sett den där innan! Vad sjukt! Jag har aldrig sett den där droppa innan! Och du får en minimal wear print stream! Alltså, det här är en case battle för $47. Och jag ligger på stabila 32, det känns bra. Grattis, Lars Linus, återigen. Tackar. Har vunnit $1153. Det var en liten seger heller, måste jag ju... Det är sjukt, jag har aldrig sett. Jag har öppnat ganska så otroligt många lådor inne på Keydrop och jag har aldrig sett $1000 innan. Det hör inte till vanligheten. Jag tycker vi fortsätter med det. Ja, vi kör en exakt likadan till då. Vi kör. Create same battle kan du trycka på där då. Och här hittar ni länken, gubbar. En upgrade. Om vi ska ta och köra en upgrade här så ska vi se. Vi har den här för $40. En upgrade. Och så kan vi ta vad vi upgradar till då. Men de här. Unhinged filtestet. Då trycker vi. Och det här ser ut att gå upp typsvängen. Och det gjorde det också. Vi förlorade upgraden. Därav så har vi förlorat det itemet. Men hade vi vunnit så hade vi fått ett för $99. Nu åker vi. Fight me. Bra start för oss. Ja, men det är verkligen bra. Den bästa. Ganska jämnt. Ah, ja. Ja, men det är nära. Ska vi säga att jag tror att alla kommer ligga på samma efter den här sista lånaren. Så blir en, vad var det? 1% chans. 1% kniv. Ja. XD. Är det? Ja, men det här vet jag inte om. Men det är finallådan som är intressanta. Det är typ det här kommer vara. Nej. Alla är på samma. Jag vet inte det. Ja, det är vi. Vi har fått samma. Ja. Allihopa. Åh! Oh, så är jag klunk! En knife, slowly special!
Oh, nu jävlar! Easy game, easy life! Ajebox! Ajebox, det är easy game, easy life. Och det innebär ju då att jag har vunnit $150. Så det var ingen superklonk här som vi fick inte så mycket connect. Men eftersom vi fick en nabba så blev det profit på den här i alla fall. Easy var ju ingen höjdare på det här. Nej, det var ju faktiskt inte. Det var ju faktiskt inte. Jag borde ha något med platsen jag är. Så om jag gör en av mitten istället för kanten. Nådde du mig plats? Ajebox, kolla nu när Crazy vinner. 100%! 100% att Crazy vinner nu. Jag har sett att jag klonkar här nu. Stonk, stonk, stonk. Vad har vi? Vi har ju en fin... Nej, den fina lådan. Det är typ den här, va? Nu kommer Mage. Nej! Badsalt! Han snodde med en plats. Ja, han kommer vinna på den. 100%. Ja. Det gör han också. Det gör han också. Det är inte säkert. Grattis, Crazy! Jinxa då. Ja, ja. Oh, det där är ganska cool för priset. Sakakao. Eller vad heter det? Ja, Crazy vinner. Han snor alltså Lars Linus plats i mitten och vinner. Stort jäkla grattis. Ja, det var jävligt. Ja, jag är fan sugen på det. Nu tycker jag att det är dags. Jag pratade med ägaren precis. Han sa det alltså. Hatar ägaren, kommer in och berättar det. Ja, nu kommer jag få en nabba i night. Kolla in där. Är det stonks nu? Så är det. Oh, oh, ah, grattis. Stonks på den då. Det här är första gången jag ser någon få något annat än Shadow Dag. Oh. Banger. Oh, okej. Okay. Alltså, Lille L. Jag låter det vara... Lägg av nu bara. Okej, okay, jättekul. Du har fått skidan nu, men kom igen. Jesus Christ, vad han klonkar den här mannen. Ja, oh, grattis Lille L. Ja. Vad säger du då? Ska vi ta en lite roligare till, eller? Jag tänkte gå ut och fira nu faktiskt. Gör det. Vi har ju där också, som ni ser, för guldet här uppe som du får när du öppnar lådor. Du kan få det gratis när du signar upp dem. Du använder koden här under så får du lite gratis guld. Sen kan du gå in under free gold här och så får du allt det här. När du använder länken får du 10% deposit bonus också, den här hitomkoden. Och, men gratis guldet då tryck på guld där uppe så ser du vilka lådor du kan öppna för gratis guld. Om man tar ja, vi tar en sån här helt enkelt. Och så öppnar man högst troligt så får du ju baksalt i det. Men det är ändå gratis grejer som du kan fylla på hela tiden och få ganska schyssta saker. Ja, här fick vi en AK-47 Redline i en gratislåda för $20. Så det här är faktiskt jäkligt schysst. Det kan jag rekommendera alla att göra hela tiden. Kirop lägger ju även ut inne på sin egen Discord och på Twitter och sånt såna här guldkoder som ni kan lösa in. Som är helt gratis. Och sen kan ni öppna såna här lådor. Missa inte det för guds skull. Oavsett om ni lägger in och spelar med riktiga pengar eller inte. Då kör vi då. Tre ja, spelare det... private. Här hittar vi den. Det här kommer bli riktigt. In fort nu. Vad heter det? Får vi se. Han kommer ju stå med plats. Yes. Nej. Han fick den. Kolla nu när Linus vinner igen när han har platsen. Ja, Linus kommer vinna. Jag är ju snart på till konkan på hemsidan ju. Är det så? Hur mycket är du kvar på? Det kan vi diskutera efter mäten. Hur mycket är du på Linus? Du måste vara på ganska många tusen dollar nu. Jag är? Ja. Ja, jag sitter väl. Ja, jag kan tänka mig det. Nej, vad händer? Det här är 222 dollars battle. Den som är högst på 30. Åh, klump! Såja! Ohohoho! Såja! Vad är det här? Om, nom, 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 nom. En MV. Bajonettslåter alltså. Den där är svarrig. Kul att Linus har... Då är det alltså som så här. Att Twizy har tagit över värrens plats. Och förlorar alla. Lil L, Lars Linus, har ju tagit över Elkens plats och vinner allting. Och jag sitter ju i mitten, precis som vanligt då. Ja, det är precis som vanligt. Vad vill du köra för lådor då, Twizy? Vi kan göra så här. Jag visar min skärm för de som tittar. Mm. Och så kommer jag köpa en upgrade på de sakerna jag vann förut. Så jag gör så att antingen kan jag vara med i dyrare battle. Eller så kan jag vara med i $300 battle. Mm. Okej, okay, vi kör då. Okej. Sådär. Okej. Okay. AK Fuel Injector Field Tested. Och den är ju 44, fin faktiskt. 44% chans på att jag sätter den nu. Ja, men den sätter du. Den sätter. Den sitter. Den sitter. Okej, okay, då tar vi upgrade. Då tar vi upgrade. Oh, oh.
Jajamän boys, jag kan vara med på dyrare battle. Ja, bra, då kör vi en sista. Vi går ut med en bang. Vad ska vi köra för något? Okej, nu har jag gjort upp en riktig monsterrackare. Tre spelare, private, $466. Okej. Spela ansvarsfullt, mina vänner, bara med pengarna råd att förlora. Här hittar ni länken. Gör vi. Jag känner så här. Att han har vunnit tillräckligt många gånger på sin plats. Nej, nu kommer han inte vinna. Det här är enkelt. Nu kommer han inte vinna. Nej, jag ska spara en GIF. Jäkla lite popcorn med. It's a game, it's a game. Oh, Factory New var den också. Den är riktigt snygg alltså. Nej! Kolla lilla Ella alltså, det är inte sant! Alltså, sitter jag på $3 här. Det är inte sant alltså! Jag inte tog ledningen direkt. Nej, såklart han får dyrast igen. Såklart han får dyrast igen. Kom igen nu. Snälla. Please alltså. Please. Det är tight mellan oss ändå. Jag vann ett battle. Nej! Det var det minsta vi körde. Ja, det var det verkligen. Nej, badsalt. Please. Bläs, bläs, hittam. Hittam bläs, fasiken. Hittam. Ge mig en butterfly bara. Jag måste ha någon riktig klatsch här. Såja! Nej! Klonk! Såja! Nej. Nej, det är så GG. Klonk! Ge mig något. Ge mig en karambit. Nej, vad nära den där! Åh, oh, det är GG. En sista då. Ja, det här kan ju inte torska. Nej. Jag var näffen. Nej. Klonker in ju! $835. Är det en bra spelare? Ja, tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Den där satt faktiskt för. Nej, det där borta. Nej, jag... Ett par knivar. Nej, det är väl roligt där. Inget att säga. Jag har inget att säga. Ja, vi har alltså en ny värren. Det är konfirmat i alla fall. Ja. Är du med? Du, jag är fett redo. Är du redo, min vän? Nu kör vi. En billig sån här liten rackare. Tack för spons, ska jag säga. Annars hade vi inte gjort det här. Där är det. Nej! Ja, det börjar då. Så länge inte du börjar. Nej, jag ska käka lite popcorn. Nej! Och det är tajt nu, det är tajt nu. Vi är på exakt samma typ. Vi är bara badsalt. Nej! Ooh. Ja! Nej! Fasiken! Nej! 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 Ge mig! Jag tänker inte få något sämre. Ja, vi har många kvar. Nice! Såja! Nu åker vi! Det är fan, vi har 400 bakom mig. Alltså, det är mycket, men ändå inte mycket med de här lådorna. Alltså. Nej. Nej. Kom igen nu. Nej. Nej. Yes. Jag behöver knojf alltså. Jag behöver riktigt fina knojfs. Ja. Nej. De var ju inte värda inte någon. Okej, okay, knojf. Nej! Så får du den där för $2000! Det är inte sant! Nej, det är sjukast jag varit med om. Du vinner alltså $4679. Oh, han rånar mig på alla mina pengar. Oh. Och sen rånar han Emil. Oh. Jag ska inte ljuga. Jag fick ju faktiskt ett program utav Elken. Alltså, the fact, alltså den där Marble Faden, den borde ju du ta ut som playknife. Den är ju riktigt snygg alltså. Annars kan du skicka den till mig om du vill. Men... Tack så jättemycket för att ni ville vara med. Och tack så jättemycket Tweezy för lite... Raid leading kan man väl ändå säga det. Med casebatserna. Snyggt spelat Lars Linus som blev den stora vinnaren för den här kvällen. Och tack så jättemycket för att ni tittade det hemma. Vill ni gå in och testa så kan ni använda länken här under gratis. Så får ni 10% på oss i bonus, lite gratis guld och en halv dollar gratis öppna låda för. Tänk på att spela ansvarsfullt. Huset vinner alltid längden. Det är roligt, det är underhållning, men spela ansvarsfullt. Ha en underbar kväll på er.